Sjunde placerade Elfsborg tog emot Brommapojkarna på en åttonde plats på Borås Arena. 6179 kom för att se den här matchen mellan två ganska formstarka lag. Elfsborg, två segrar på de tre senaste matcherna, och det var hemmalaget som började bäst. Bayrami är det som lyfte in en frispark. Daniel Mobeck med nicken. Bra räddning av Kristoffer Nordfeldt. Det där sker redan efter 14 minuter spel. Vi ser Teddy Lucic där också. Han får sträcka på sig ordentligt. U21-landslagets målvakt Kristoffer Nordfeldt. Sen är det Elfsborg som spräcker den här nollan, och det sker i den 35:e minuten. Florén hittar in till Johan Larsson som trycker till och gör sitt fjärde mål för säsongen. Kristoffer Nordfeldt den här gången helt chanslös. Ett mycket vackert mål av Elfsborg, och fansen givetvis oerhört nöjda. Man har gjort 9 mål på de 3 senaste matcherna. Man har läckt in en hel del bakåt också i Elfsborg. Men den här 19-årige Larsson är ju ett jättefynd för Elfsborg den här säsongen. Bra förarbete också av Florén. Hittade in till ett ganska tomt område i BP:s straffområde. Bromma pojkarna skapade inte mycket den här chansen. Han hade faktiskt bara ett enda skott på mål. Och i den 88:e minuten så är man lite nära varje fall att hota Elfsborg. Det är Babis Stefanidis som på Joakim Rönnemos passning sätter det här skottet högt, högt över. Elfsborg tar 3 nya poäng och går upp på en tredje plats. Är nu 10 poäng bakom Helsingborg.